kan man väl säga. Nej, morgon. Är du redan uppe? Ja, jag gick upp lite tidigare. Jag vaknade när jag vill ha en cigarett. Den kommer med den där vagnen snart. Ja, den kommer snart. När som helst. Klockan är snart 7. Ja, dagen är i stort sett över. Ja, jag klär på mig. Ja, det har jag. Punktligt som i Ryssland. Jag väntar på kaffet. Ja, vad väntar jag på? Jag har väl ingenting som jag väntar på jag heller. Eller jag också. När jag vaknar så tror jag att jag ska gå till läroverket. Nej. Nej, inte jag heller. Har natten varit som de säger, äm och god? Mm. Är nördigt? Nej. Hon är 5 i nu. Nej, jag måste be att få något annat som är starkare. Det räcker inte med det jag har längre. Nej. Det vore väl inte för mycket begärt nu i våra dagar. När själen blivit kemi. Vad de här knapphålen har blivit uttända. Jag sitter inte ens knapparna kvar. Det är därför att man är väl uppfostrad. Då ska jag alltid knäppa upp kavajen när man sätter sig. Har ni en knäpp när man står upp eller går? Aldrig när man sitter, för det ser ju så löjligt obekvämt ut. Gode Gud, nu är man sig själv igen. Man känner hur ett läkande, gudomligt leende sprider sig i hela kroppen. Jag känner samma frid som en mor som lägger sitt barn vid bröstet. Det här är min enda verkliga glädje och semester. Den enda som har varit i alla fall. Vad skulle man ta sig till utan den? Jag skulle nästan vilja kalla den en sakral kraft. Om jag var tvungen att välja mellan cigaretten och Gud skulle valet inte bli svårt. Hitler rökte inte. Jag sa att Hitler rökte inte. Nej. Jag tyckte inte om judar. Det Stalin heller. Jag är övertygad om att om de båda hade rökt mellan 20 och 30 cigaretter om dagen så skulle vi ha sluppit både Auschwitz och Gulag, de som inte har varit där. Jag vet i alla fall att om jag inte hade haft en cigarett att tillgå under rasterna i terrorn så skulle jag med all sannolikhet ha tagit livet av ett stort antal elever. Eller mig själv under mina förspillda år som adjunkt. Troligen mig själv. Han fick inflammation i njurbäckenet. Ja, visst, det kunde utvecklas till blodförgiftning. De trodde att det var influensa. Skicka hem honom. Han kunde ju ha dött om inte han hade fått hjälp. Har han fått hjälp då? Jag har inte gjort ett skit. Jag råkar bara vara full. Hej. Det är jag. Hej. Kan jag komma in? Sover du? Va? Lugnt och stilla idag. Är det bara vi kvar i världen? Det är söndag. Det är söndag idag. Det är inte frukost än. Förr så kunde jag skjuta upp den första cigaretten till efter frukost, men nu röker jag hela nätterna. Många som åker hem. Många som har åkt hem. De som har ett hem åker till. Ja, vad det nu ska känna till, det blir de inte bättre av. Tvärtom snarare. De flesta är mycket sämre tillstånd när de kommer tillbaka. Det är som att komma tillbaka från helvetet till jorden. Ja. Det är inte lätt att säga vilket som är värst. Antigone hänger sig i det rep som hon har gjort av sin brudslöja. Det händer nu, det händer hela tiden. Det är tur att det finns. Jag menar att sådana här ställen finns. Säger du det? Ja, jag tror det. Faktiskt. Jag hade svårt att hitta det. Jag gick fel. Hej Marie. Hur är det med dig? Är du trött? Får du besök idag? Jag? Nej. Det kommer ingen att hälsa på mig sen mamma dog. Ja, hon kom inte när hon levde heller. Det var ju 3 söner som skulle kunna komma och hälsa på dig. Hon trivdes aldrig här. Hon kom från östra delen av Tyskland 1937. Som var Polen då. Jag tror det är Polen nu igen. På gamla dagar så... Så levde hon så att säga mer i det förflutna än här. Nej, de har ju sitt att tänka på. De är gifta, arbetar hårt för att hänga med. Jag tror att det är flera år sedan jag såg henne. De är det. Mina söner. De har alla en merkantil inriktning. Jag är lyckligt lottad, för jag är den sista.
Jag är lycklig för att jag är den sista. Jag är den sista av min sort. Allt det här tar slut med mig. Min förbannade far lever visserligen. Om man kan kalla det för liv. Han är över 90 år och lika klar och vidrig i huvudet. Men jag känner mig alltjämt som om det väntades av mig att jag skulle dra ner byxorna för att få stryk med livremmen när jag träffar honom. Fast han måste få hjälp med att äta och höften spisar ut i haklappen. Och till honom har jag inte vågat yttra ett ord om vem jag är. Av hänsyn till honom. Han var polis, var i Säpo. 50-talet under kalla kriget. Tog det med sig hem. Jag tror nog att min mor visste om det. Men ville inte kännas vid det. Hon var så vacker. Min mor? Nej, min. Hon var så vacker. Min var lik mig. Jag ligger och ser på sakerna här och funderar på vad jag skulle ta med mig hem om jag var tvungen att välja ut en sak. Jag vet inte vad det skulle vara. Lampan? Den är ju hemsk. Den kan jag inte ha. Blomfatet kanske. Det kan man alltid ha användning för. Ja. Var inte hemma. Svara inte, svara inte. Sverige är ett intressant land, eller hur? Nu börjar den där förvannade eviga vandringen igen. Vi går. När ska det ta slut? Inte ens i graven får vi ro. Då tränar vi för djävulen eller Gud. Jag åker nog bara ner till kiosken och sen kommer jag tillbaka. Man känner sig som Ovidius. Det passar till Tornes vid Ponta Oxenos. I 3 månader gamla tidningar. Blandar barer. Jag borde åka hem och ta hand om mammas saker, men det är inte kraften. Det ligger för nära, det är som om fortfarande var varm. Dessutom så är det lite svårt att komma igång. Jag har högt blodtryck, kärlkramp, problem med benen. Jag kan inte bo kvar längre i lägenheten. För många lyckliga minnen kvar. Jag tog med mig shampoo och lite frukt. Kan jag lägga det här? Tack. Ja, lägg det här. Är det något annat du behöver? Jag får allt här. Hur är det med Lisa? Jo, det är bra. Hon har så mycket att göra i skolan nu. Hon pluggar hårt nu. Hon vill ju komma in på Södra Latin. Men då måste hon ju höja sina poäng från 3,8 till 4,8, minst, om hon ska ha en chans. Hon är så söt. Hon är jättesöt och smal. Det blir väldigt hårt för henne. Jag undrar om hon klarar det. Jag klarar ingenting, jag var inte bra i något. Det var du visste. Varför säger du så? Är det därför du är här? Var jag bra i något? Säg något som jag var bra i. Jag kommer inte ihåg det just nu. Jag kan inte tänka på det just nu. Jag tänker på det som har hänt. Jag kan inte... För det finns inget. Jag var inte bra i något. Jag hade jättedåliga betyg i allting. Jag var sämst. Jag hade jättesvårt i skolan, det var ett helvete. Alltså? Förstod ingenting. Förstod inte vad de sa. Förstod inte vad de sa. Du tyckte om att teckna? Musik också? Det är inga ämnen. Det räknas inte. Jag menar vanliga ämnen. Matte, svenska, engelska. Jag klarar inte det. Jag var inte så bra matte jag heller. Nu gråter han igen. Vem? Han. Igen. Han jobbar på hemtjänst med gamla. Det vill jag inte veta. Det bryr jag mig inte om. Jag sa att han gråter. Ja. Han
samla på allting om Rita Hayworth. Skådespelerskan som fick Alzheimer sen. Vem är det? Skådespelerskan som fick Alzheimer. Du vet. Nej, det gör jag faktiskt inte. Jag vet inte alls vem det är. Titta här, det var länge sedan. Hur har du det? Det är som förr. Inte någon större skillnad. Nej, jag vet. Ja, det var ett tag sedan. Hur har du haft det? Vadå, vad menar du? Vad jag menar är du har haft det sedan vi träffades förra gången naturligtvis. Titta, vad man samlar på sig är oerhört mycket onödig skit. Bara genom att vara. Och vad har hänt i ditt liv? Vi satt och pratade för en stund sen. Vi pratades vi för en stund sen. Sen bara gick du. Vad sa du? Vi satt och pratade med varann för en stund sen. Du och jag. Vad gjorde vi? Vi drack te. Du och jag? Ja. Och så gick du. Du och jag pratade. Ja. Visst gjorde vi det. Har du misstagit sig? Det måste ha varit någon annan, inte jag. Vad pratade du om? Ja, vi pratade om allt möjligt. Allt möjligt? Nej, men kommer du inte ihåg det? Ja, då skulle jag väl inte fråga. Nej, det kan inte stämma. Det måste ha varit någon annan, inte jag. Du berättar ju om din pappa. Min pappa? Min far? Jo, det är jag. Jag pratade aldrig om honom. Varför skulle jag prata om honom med dig? Nej, du sa bara att han var lite över 90 och att han jobbade på Sepo på 50-talet. Min far? Ja. Du får komma ifrån Sepo. Min far har varit död i 30 år. Han dog i april 64 av cancer i stora kroppspulsådern i aortan, kroppens ren. Och när de obducerade honom upptäckte de att tumören också hade angripit lymfan och att han var lektor i latin. Sen balsamerade de honom och själva balsameringstillståndet var bara på sin höjd 1 till 2 månader. Så nu finns det ingenting kvar av honom. I alla fall inte så mycket så det är värt att prata om. Definitivt inte så mycket så det räcker till ett samtalsämne. Du sa faktiskt att han var i Sepo på 50-talet, kalla kriget. Varför skulle jag ha gjort det? Jag vet inte. Jag vet inte faktiskt. Vad vet du då? Jag vet att du satt och pratade ganska länge och så reste du upp och gick din väg. Snälla du, det här är första gången jag är här idag. Jag var här igår, men inte idag. Idag har jag inte varit här tidigare. Jag kom ju precis. Jag var på mitt rum hela dagen och läst. Ja. Ska du inte fråga vad jag läst? Jo, visst. Vad läser du? Det tror jag inte att jag talar om för dig. Någonting ska jag väl ha för mig själv. Är du ensam i det här rummet? Är det bara du som är här? Nej, det är någon till. Jaha. Var är hon? Jag vet inte. Var har du varit förresten? Har du varit ute och rest? Precis, jag har inte råd att resa någonstans. Har du ätit? Du har ju ganska omfattande kadaver. Nej, vadå? Ingenting. Och vad säger läkarna? Om vadå? Om ni är sjukdom förstås. Det här är väl ett sjukhus? Ja. Vi är väl sjuka? Ja. De säger att jag ska vila. Ja, gör det. Skynda dig. Ingenting emot doktor Aziz, som iranier betraktat. Men jag tycker ändå det känns lite märkligt att de, just de som har fått hela sin utbildning bekostade i det här landet i Sverige, inte tycker att det vore lämpligt att återvända till sina egna länder. Hur mycket öken det än finns där och göra en socialmedicinsk insats. De behövs väl bättre där, de har väl sina egna mentalsjukdomar. Räcker inte de? Hur gammal är hon? Vad heter hon? Hon hoppar ut från tredje våningen.
Men hon bröt bara benen och spräckte någonting. Ja, vad spräckte hon? Jag vet inte. Bäckenet. Skämst. Hur gammal är hon? Är hon i din ålder? Vad är min ålder? Läkare förvränger ord. De kan inte uttala latin. U är U och inte O. Och O uttalas som Å. Ja, är hon ung menar jag? Jag vet inte. Jag vet inte hur gammal hon är. Jag vet ingenting. Nej. Ja, men jag... Snart finns det väl inte en svensk som vill ta hand om en annan svensk. Jag bara undrar. Jag har inte pratat med henne. Hon sover hela dagarna. Jag tycker det är bra. Hon är alltid här. Hur bor du? Gnälliga. Nå, ibland. Det är nog en del av sjukdomsbilden. Hur känner du dig, Marie? Är du där? Man gnäller om man måste gå ifrån sina vanor i mina år. Man behandlas som är kreativ fast man har klarat sig själv i hela sitt liv. Undervisat i Catullus och... Ringde inte mamma till dig? Jo, det gjorde hon. Det är klart att hon gjorde. Hon ringde igår. Jag sa att hon inte skulle ringa. Jag sa att hon inte fick ringa till dig. Ja, men det är klart att hon ringde till mig. Jag är ju din pappa. Jag har ju rätt att få reda på vad som har hänt. Det begriper du väl? Jag är ju din pappa. Eller hur? Vem skulle hon annars ringa till? Vad var jag? Vad sa jag? Catullus. Catullus, ja. Catullus, Homerus, Ovidius och Horatius. Över 30 år. Det var förresten Horatius som skrev den smärtsamma uppmaningen Carpe diem. Och hela texten är sagolik. Sapias vina likväs, et spatio brevi, spem longam resicus, dom loquimur, infugerit invidaitas, carpe diem, qua minimum credla postero. Varför vill du att hon inte skulle ringa till mig? Varför då? Svara! Snälla du. Du blir bara arg. Nej, det blir jag inte. Är du arg? Nej, jag är inte arg. Är det säkert? Jag är inte arg. Jag är orolig. Du låter arg. Jag är orolig. Jag är mycket orolig. Förstår du inte det? Nej. Fast här i vår belägenhet så kanske man hellre skulle vilja uppmana var och en av oss att gripa natten. För bara då vågar man överskrida vanmaktens tröskel och skära av sig pulsådern. Nu tar jag en cigarett till. Jag har upplevt så mycket underbart i Grekland, i litteraturens Grekland. Jag kan inte berätta det. Eller kan jag det? Människan är ju en blandning av kött och ande. Grekland är mitt andra hemland. Eller kanske mitt första. Sista gången jag var där så hade jag en ung fiskarpojke. En sån där som placerar ut solstolar på stranden. Som jag träffade på stranden tidigt i morgon. Och mot en mindre smärre ersättning så fällde han med mig upp bland pinjerna. Och i skuggan av en trasig plastbåt. Den var full med plastpåsar och trasiga sönderslagna flaskor. Så utnyttjade jag honom på ett sätt som skulle vara omöjligt i det här landet. Men det kan jag berätta om en annan gång. Hur säden föll på solbränd mage som ett barn kräks. Hon berättat vad som hände. Hon berättade att du var här. Hon sa att du var här. Och jag vill veta varför.
Sen den dagen så höll han mig i handen vart vi än gick. 14 dagar så höll han mig i handen. Till och med när vi gjorde något enstaka besök på en enda torftiga nattklubb. Några plaststolar på en cementplatta. Men det är inte så underligt. Jag har i många år sett hur soldater på permission gick och höll varandra i hand. De gör så, grekerna. De håller varandra i handen. Sa hon att jag tog en massa sömntabletter? Ja, hon sa att hon hade hittat dig på toaletten i fredags. Att jag försökte ta självmord. Försökte du begå självmord? Varför då? Varför gjorde du det? Jag kräktes upp dem. Jag talar en vackrare och mer grammatikaliskt korrekt grekiska än de flesta greker naturligtvis. Jag har ju Gud hjälpe mig undervisat i både grekisk och latin i snart 45 fruktansvärda år. Till absolut ingen nytta förspilt min levnadsidentiskt lika dagar. På att försöka få totalt ointresserade, ovilliga unga människor att få ett svagt begrepp om språkets katedral, latinet och grekiskan. Spilt min säd på Helleberget, om du tillåter. Och nu är det stort sett slut. Våra mödor är skrivna i vattnet. Och det enda det har gett mig tillbaka, det är periodisk migrän. Jag är ingen framstående pedagog. Hallå. Därtill älskade jag mitt ämne för mycket. Ostalaš samo par minuta. Požuri, molim te. Mene. Ne misli na odjeću, nikakva torba, nikakva... Vad säger du? Varför gjorde du det? Tyckte det var spännande, häftigt. För att jag ville dö. Det vill du inte alls. Du ska inte prata så där. Jag vill i alla fall inte leva längre. Jag har ringt flera gånger den här månaden, men det är ingen som svarar. Ni svarar inte. Eller så har du tutat upptaget i flera dygn för att du har lagt av lun. Och då har ju jag tänkt att du vill vara fri. Hur länge ska du stanna? Hur länge jag ska stanna? Jag vet. En stund. Jag är trött. Jag var inte tillräckligt karismatisk för att väcka deras uppmärksamhet. Jo, deras infernaliska, sadistiska uppmärksamhet. De är ju så enastående grymma när de är så evigt unga. Ingen antik gud kunde ha betett sig så hänsynslöst som en ung människa när hon verkligen anstränger sig. Ingen antik gud kunde ha tänkt ut en så sinnrik ondskefullhet som en ung människa om hon anstränger sig. Nej, det är därför att de vet att de aldrig ska underkastas tidens och dödens välde. De tror att deras fötter är så lätta och snabba att de kan springa ifrån den värld som de själva skapar. Därtill kommer att varken latin eller grekiska är särskilt kommersiella vapen på marknadsekonomins arena i våra dagar. Att man behärskar ett odödligt språk inte heller tillräckligt skydd för att man ska känna sig säker för att begå tarvligheter. Det finns ingen kultur kvar hos en människa som känner hotet av att bli berövad sin sociala framtid, hur hård den än är. Jag har också märkt att de mest bildade och ser de tarvligaste. Kan man inte vara bra på något värdefullt kan man alltid vara bra på att vara sämst. Men också där är konkurrensen hård i våra dagar. Men vad kan man vänta sig med en socialdemokratisk social- och skolpolitik som efter 40 års idogt nedmonterande av andliga och humanistiska värden lyckas åstadkomma det förfärliga gettot som vi lever i nu? Där förlorarna äter förlorarna. Varför, frågar jag. Varför gjorde du det? Vet du inte det? Nej, det gör jag inte. Nej, jag vet faktiskt ingenting. Det kommer som en blixt från en klar himmel. Jag vet ingenting. Du verkar ju så glad och öppen i
förra gången när vi träffades. Det verkar som om allting var bra. Vi hade ju jättefint i somras på landet, eller hur? Jag har aldrig haft det bra. Nej. Det är klart att om du känner så. Du verkade glad i alla fall. Du och Agneta satt upp halva natten och pratade. Vi spelade musik och vi promenerade. Vi hade det jätteskönt. Vädret kanske kunde vara lite bättre, men jag tyckte att vi hade det ganska fint. Jag bara spelade. Jag har spelat glas sedan jag var 2 år. Nu orkar jag inte spela längre. Nej. Nu orkar jag inte längre. Nej. Jag orkar inte! Nej, men... Jag orkar inte! Men... Jag vill inte leva! Herregud, så där kan man väl... Jag har inget liv! Du har tagit mitt liv. Va? Vad menar du med det? Du har förstört mitt liv. Vad säger du? På vilket sätt då? Svara. Svara. Vad menar du med det? Låt mig vara i fred! Nej, men... Gå! Nu förstår jag ingenting. Gå! Jag vill inte se dig. Jag vill inte att du ska vara här. Jag vill inte att du kommer hit. Det finns ingen längre som heter Marie. Hon har aldrig funnits. Du har ju en annan dotter. Det räcker väl med henne. Du har aldrig brytt dig om mig ändå. Det gör jag visst. Jag har alltid brytt mig om dig. Jag tänker ju på det jämt. Du piggar upp mig. Jag blir alltid på bättre humör när jag pratar med dig. Du är glad, jovialisk. Åtminstone utanpå det räcker. Använder vi ordet ghetto för lättvindigt, tycker du det? Skulle man vara mer varsam i användningen av det skamliga ordet med tanke på dess fruktansvärda konsekvenser för ditt folk? Beror frånvaron på avbildningar av den ert folk sätter sin förhoppning till på att ni inte orkar eller vågar se Gud så tydligt? Har du aldrig ångest? Ångest? Det vet jag inte riktigt vad det är. Det tror jag aldrig jag haft. Inte. Märkligt. Du kan få låna min. Jag är trött. Jag vill sova. Får jag sova? Får jag sova? Ja, okej. Jag går nu. Om du vill. Va? Vill du det? Va? Hallå? Du? Jag ringer ikväll. Jag ska sova tidigt. Ja. Jag vill inte att du ringer. Ja. Jag ringer i alla fall. Men du känner väl skuld? För vadå? Alltså, det trodde jag var ett lyte som vi båda led av. Att vara jude? Nej, känna skuld. Skuld. Varför befinner du dig då här? På den här eländiga platsen. Jag vet inte. Jag orkar väl inte helt enkelt längre. Nej, det kan hända det bästa. Jag orkar inte längre. Jag har kontroll på allting som man måste göra. Jag behöver komma ifrån ett tag. Vila upp mig någonstans. Behöver vi alla. Kom ifrån livet. Ty annars är det slut. Du. Ja. Får jag fråga dig en sak? Ja visst. Vadå? Vad är det? Har du AIDS-testat dig? Va? Har du det? Nej, det har jag inte. Varför skulle jag göra det? Jag har ingen anledning att göra det. Varför frågar du det?
Det är så mycket i tidningarna och tv om det. Ja visst, ja visst. Det är en hemsk sjukdom. Hela världen är väl sjuk i AIDS. Men du behöver inte vara orolig. Jag har inte haft några sådana förbindelser. Visst, det är fruktansvärt ansträngande bara att vara människa. Det är nog med att man måste tänka och ha moraliska värderingar och köpa mat och busskort. Lämna in skorna till klackning och inte glömma nycklarna när man går ut. Man måste också tvätta sig, sugning, halssug, raka sig, borsta tänderna, klä på sig. Hålla latinet vid liv eller tyskan. Försöka erinnera sig orden i sitt eget språk varenda dag. Fast man inte kan finna ett enda meningsfullt motiv till att göra det. Och förstå att hat betyder kärlek, eller brist på kärlek. Och kärlek är frånvaro av hat. Att även det värsta skrik av hat också är ett uttryck för kärlek. Och förstår han vad jag säger? Är människan verkligen densamma i Iran som i Vasastan? De flesta av mina elever blir distraherade av minsta rörelse. Eller inte ens av att se människor slaktas i strimlor inför deras ögon. Hur skulle de då kunna koncentrera sig på? Vad ger de Sokrates försvarstal? Vad de för glädje av det? Det skulle kunna förändra deras liv. Jag förstår inte att inte många fler ger upp och släpper taget om anständigheten. Jag för min del har hållits uppe bara genom att skapa en oändlig rad rutiner. De har hållit mig nere på samma gång om du förstår. Kriget börjar när rutinerna tar slut. När vi inte orkar eller får leva i den ordning som vi har upprättat och börjar kriget. Kriget börjar när vi inte orkar vara anständiga längre, när vi har varit anständiga för länge. Då längtar vi att slita av oss den civiliserade masken från det fruktansvärda ansiktet och ställa till mig blodbad för att se hur blodbadet börjar leva sitt eget liv. Jag måste göra exakt samma sak vid nästan varenda tidpunkt, varenda dag för att inte bli galen. Dock på ett stillsamt sätt. Gå samma gata till samma trista matvaruaffär. Laga samma frukost, läsa samma bok. Klä av mig. Gå och lägga mig vid nästan samma tidpunkt. Och tänka samma tankar. Dag ut och dag in. Och allt ska läggas och återställas på den plats där en gång för 45 år sedan lade. Är vi inte varandras gestaltningspsykologer ända in i döden? Ju tristare syssla, desto intressantare. Annars vet jag inte vad som skulle hända. Ett framtidsyrke är ju robotpsykolog. Brännoffer Albert, där Abraham skulle offra Isak, har en härd som mätte 12 gånger 12 alnar enligt Ezekiel. Jag är dildon i din mun, hirkus alarum med svettlukten från armhålorna. Jag vill ha godis, jag får ju bara gammal ost. Allting låter annorlunda om man har en överraskande pipig röst. Bor han här eller är han bara på besök? Är han bara på besök eller är han här också? Han bara kommer på besök. Men han har väldigt bråttom. När han kommer. Hej Marie. Sitter du här? Hallå. Hur är det med dig? Jag köpte en parfym till dig. Amarish. Känner du till den? Det är kanske inte riktigt din sort, men... Här. Jag ställer den här, du kan. Vad vill du? Har mamma varit här? Nej. Inte? Nej, hon kommer väl ikväll. Jag kunde inte komma från och gå för jag hade ett sammanträde hela dagen. Men nu ska jag försöka komma så ofta jag kan. Agneta hälsar och Lisa med. Till dig. Varför det? Varför? För att de är. De är oroliga. De bryr sig om dig, naturligtvis. Varför ska du komma hit? För att jag vill hjälpa dig så mycket jag kan. Hallå? Jag vill inte ha hjälp.
Jag vill ha hjälp att dö. Jag vill dö. Nej, det vill du inte. Jag mi sa sobom malo nešto malo odjeće i patike za gimnastiku ne zaboravi, one su najbolje jer u njima najbolje trčiš. Oni su uskoro ovdje, možda su već sad ovdje. Bio je jedan od njih sinoć ovdje stajao i gledao me. Doći će večera sigurno. Izgleda isti on nešto je silovao. Ne treba meni nikakva odjeća. Ja moram ići obučena koju oni inače znaju. Slušaj, nemam vremena, ja moram ići sada. Nemoj me, fotografije s vjenčanjem su... Varför ska du dö? Det blir bra. Nej. Jo, jag vet det. Det vet du med. Kanske inte nu, men... Ska vi se vad det är? Ja. Någonting annat du vill ha? Någon... Vill du ha någonting att läsa, tror du? De som är i Sarajevo får ju dö. Någon bok eller tidning? Varför får inte jag dö? Ingen tidning, ingenting. Jag har aldrig misskött mitt arbete. När jag nu blir pensionerad så vill jag få lov att gå ut och ta ett glas vin. Äta något gott på ett trevligt ställe. Lugn och ro. Sitta där och meditera för mig själv. Medan jag såg på floden av människor omkring mig. Kanske resa då och då. En vecka i Paris. Det är allt jag begär. Det är allt jag begär av livet. Det är det som man begär som man inte får. Har du inte förstått det? Jag förstår inte var det här kommer ifrån. Jag bad själv att bli förtidspensionerad. Eftersom de skulle göra stora ändringar. Jag var... huvudarkivarie på stadsplaneringskontoret. De skulle lägga om allting på data. Jag var glad att slippa sätta mig in i någonting helt nytt och främmande. Jag tror aldrig jag skulle ha klarat. Personalen räcker mer än de så kallade patienterna. Jag tycker inte om att de går klädda i egna kläder. Känns inte som de problem man eventuellt har bemöts med tillräcklig respekt om de tas emot av en juvenil sadist i Adidas overall. Jag vill inte betrakta dem som privatpersoner, som bekanta, som jag själv valt att umgås med. Jag vill inte lära känna dem, jag vill inte ha deras förbannade empati. Jag vill ha mitt eget privatliv. Mina idiosynkrasier och mina normer kvar. I det skick som de alltid har varit, även om jag råkar vara här. De kanske vill få oss att känna oss som gäster på ett hotell. Eller pensionat. Min mamma är psykiskt sjuk, så därför är jag pappas fru. Jag har klätt mig konstigt när jag gick ut. Nej, jag visste det, men jag tänkte inte på det just då. Jag hade tagit på mig mammas svarta klädning. Jag vet inte hur gammal den är, men den är fortfarande fin, snygg. Den är inte sliten alls. Jo, ärmhålorna kanske. Hon hade nästan aldrig på sig. När hon gick ut. Hon gick aldrig ut. Jo, kanske på Jom Kippur. Kanske de gångerna. Mamma dog. Du begravde sig så snabbt. Jag ville inte att hon skulle ha det på sig, så jag gömde den så hon inte skulle ta just den. Det gick så fort. Löven föll. Det var när löven föll. Det var bara en gammal naken kvinna i en kista. Hon var ung och vacker. Och så var det bara detta som var kvar. I ett kylrum, fullt med andra döda kroppar. Vansensam. Jag tror inte att de ligger och pratar med varandra i mörkret när dörren har stängts. Men om man skulle råka öppna dörren, ja, blev de nog tysta. Har du något i handen?
se. Nej. Det är en klocka. Varför har du den? Varför håller du den? Har du inga armband? Jag vill veta vad tiden är. Du förstår jag, men... Du behöver inte sitta och hålla om den. Jag vill veta vad tiden är. Ja, visst. Jag vill inte tappa den. Vill du inte tappa den? Jag har lite svårt att höra vad du säger. Vill du ha en ny klocka? Jag vill inte ha någonting av dig. Tjena. God morgon, Danne. Tjena. Helt. Ja, vänta du. Du kan få en... Ten. Mer. Hur är det? Hur mår du? Jag mår bra för min ålder. Ja. Snart frukost, va? Typ en kvart. Ska du inte ha te? Nej. Jag tror inte det. Jag brukar inte dyka på morgonen när jag är hemma. Du är riktigt hungrig. Doktor Aziz, han talar 7 språk. Italienska, spanska, franska, engelska, tyska, svenska. Förutom sin egen persiska, som är ett mycket mjukt och vackert språk. Men han kan inte ställa rätt diagnos på något. Han påstår att jag är manodepressiv och insufficient. Att jag är lätt uttråkad på grund av den enorma sysslolösheten här, det kan jag väl kanske i någon mån gå med på. Men insufficient, om ni han vet vad det betyder. Men jag definitivt inte. Jag är inte det minsta insufficient i någon del av min personlighet. I så fall resten av världen som är insufficient och jag är bara en svag spegling av det. Verkar jag insufficient eller sjuklig eller märkbart oförmögen att ta hand om mig själv eller farlig för mig och min omgivning. Vilket det nu skulle vara. Så det var mitt sätt att vara i nivå med omständigheterna. Men när jag tar upp det i diskussion med Janos så skrattar han bara. Och tyvärr är det väl så att den som skrattar först också är den som skrattar sist. Den som skrattar först är också den som skrattar sist. Den som skrattar först skrattar också sist. Tycker du det här Dungeons & Dragons eller vad fan det heter är rätt kul i början. Men tycker det är mer utvecklande med DM. Så det kanske beror på att kraven har ökat kraven på mig själv. En total sopa. Och Hall of Champion? Tyvärr så skrattar den som skrattar först och så sist. Ja, typ det om man är nybörjare. Jag gillar krigarna i Hall of Champions när de ligger nedfrusna innan man har satt igång. Nej, nej. Inte mer än andra. Vilka andra? Jag är inte på mig. Ja, alla andra. Har du satt upp den? Vad är det för något? Jag ska visa det för doktorn. Jaha. Vad är det för något? Vad är det för rum? Det är jag. Det är tomt. Det finns ingen där. Men hur kan du säga att det är tomt? Det kan ju inte vara sant. Du är bara 21... 22... 23. Ja, 23. Du har hela livet kvar framför dig med... A-train release. Plug it in, Sam. Du vet när de bad Ken Kirkhodes tillverka ett speciellt program alltså för computer, så vet du vad han döpte det till? Det skulle handla om livet. Sim life. Sim life. Vänta, Ken Kirkhodes? Ja. Det var han som jobbar med biologer och klimatologer och kemister, va? Fast jag trodde du hade permission. Yes, I have, sir. Just recharging my gun. Oh, nice.
Gör inte det intrycket på mig alls. Alls? Och vad skulle kunna göra intryck på dig? Du gör inte det. Nej. Se där. Bild av min hustru, är hon inte vacker? Kan en sådan varelse finnas på jorden? Ha? Vad har du gjort där? Ska mig lite för att känna hur det kändes, hur jag skulle reagera. Men jag kände ingenting alls. Jag reagerade inte för någonting längre. Jag kände bara att jag kände att jag inte kände någonting alls. Att det var pappaledig nästa vecka. Ja, det är såklart. Att han ägnar mer omsorg och tid om sina fula barn än om sina patienter. Kommer det väl någon ny? Kommer väl någon ny idiot? Du vet att det finns inte ett DM som kommer i närheten av mina snällaste mardrömmar. Nästa månad är jag inte här. Vad högt jag skrattar. Oh. Nej. Ja, vad fan ska man göra? Vet jag har prövat på allt som jag har hunnit med, va? Jag tycker inte jag har hittat någonting som är tillräckligt konsistent eller motståndskraftigt för min egen destruktionsförmåga. Jag har inte hittat några yttersta gränser för min förmåga att tänka hos mig själv. Fast jag är ju patient frivillig. Som vi ofta sårar med vår självupptagenhet och brist på kärlek. Jesus är naturligtvis också bara en återspegling av mitt inre. Jag skulle egentligen inte vara här. Min dotter skulle vara här, men jag är här i henne istället. För att hon inte vill eller för att hon vill. Jag säger till henne att hon bränner sig på mig som Jeanne d'Arc. Har du sett vilket toalettpapper de har här? Det är ju alldeles blankt, man bara slinter. Enda som haft någon längre stimulerande effekt, va? Det är min oerhörda förmåga att sätta mig in i skeendena. Att lära mig behärska dem och använda mig av dem. Jag menar, jag blir ju det jag håller på med, va? Så länge jag är road och intresserad. Kunde ni lika gärna gått där på Lacan-seminarium som har praktiserat på Crédit Lyonnais. Utom det då, det som jag kanske har nu, va? Och för alltid om man ska tro på de där jävla idioterna. Ska man tro på de där jävla idioterna, Elvis? Kanske inte nu, men... Nej, han kommer bara på besök. Han besöker dem båda två, men vid olika tider. Det är det som är så konstigt. Inte först den ena och sen den andra, utan olika dagar vid olika tillfällen. Du, jag tycker att det skulle bli mycket trevligare i dagrummet om man satt upp ett Gunnebo-stängsel. Vad säger du? Ska man tro på de jävla idioterna? Du vet, jag fick höra att mamma och pappa vill komma hit och hälsa på. Ja, du förstår vad jag menar. Alltså, han som är här, han skriver romaner. Jag har inte läst en bok på flera år, men är lite trista, tror jag. Man ska döma av hans utseende, men korta. Och sen har han skrivit en liten bok som heter Utplåning och råkat ut för. Ja, det är min humor. Usch, jag känner mig ledsen när jag skrattar, ja. Äntligen ska de kunna få ta hand om mig. Ända ner i sitt helvete. Sitt lilla jävla helvete. I alla fall den där andra då, som är Maries pappa och Julia. Alltså, vad ska man säga, hon har inte varit här så länge, bara två dagar. Jag vet inte om man kan tro allt de säger, de pratar så mycket. Det tar ju ett tag innan de kommer in till sanningen om sig själva. Men i alla fall, han kommer ju hit, han kramar om henne i alla fall. Han verkar snäll. Så går de in på hennes rum och sitter där ett tag och... Hon säger att han är hennes man, eller ska bli. Ja, han skriver ju också romaner. Men du vet, i början då uppträder alla som om de var stjärnor. De kan hitta på vilken bakgrund som helst. De byter liv som kläder. De kan vara en i både. Spelar upp den ena fantastiska rollen efter den andra. Men han skrev den där, ja. Och så ett, två, tre så blir de sig själva. Du vet, sanningen är hård. Han skrev den där pjäsen, den där tv-pjäsen om en sjukskötare i Lund. Nu säger jag sjukskötare. Fast jag vet att det heter sjuksköterska, men det kan inte jag säga om en man. Du vet, den där som... hällde desinfektionsmedel i en massa hjälplösa åldringar, det skulle de göra här också förresten. Så att de dog visst hemskt. Du vet, jag läste i tidningen att han har kommit ut från fängelset som om ingenting hade hänt. Bor hemma igen hos sin gamla mamma och pappa och cyklar omkring i stan som om ingenting. Och det lustiga hemska var, förstår du, att samma dag som jag läste om morden, det var 27 stycken tror jag, så jobbade jag också på ett mindre sjukhus som biträde för att jag skulle tjäna upp lite pengar så att jag kunde komma hemifrån. Och jag minns att jag stod och hällde upp det där medlet Gevisol i tvättrummet, det luktade fruktansvärt. Jag skulle tvätta toaletterna på avdelningen, det var en radionklinik, när gud jag orkade. Förlåt mig, jag är lite under the weather idag. Och du då? Vad brukar du göra när du inte är här då? Jag är sekreterare. Vad fan ska jag göra med dem? Elvis, vad säger du? Ska köra kniven i den ena och kuken i den andra? Mm, det brukar jag fråga de som är här för att ta det lite mer lustigt. Vad brukar du göra då när du inte är här? Det är så jag brukar fråga för att det inte ska verka så allvarligt utan lite mer lättsamt. Man måste ju hela tiden tala om det som är utanför det här stället. Titta, nu har jag fått den där driver männen till vansinne längden på naglarna. Och den andra är kanske inte den du tror att det är? Ja, det. Mm. Jag arbetar som sekreterare på